Gud förminde, jag kan stänga av fläkten. Jag filmar och jag fick sånt fill mode på grund av att jag är färdigredigerad. Nu vill jag bara köra igång igen. Jag kommer vara, alltså denna filmen kommer ni se på, jag vill ha det till lördag. Lördag, söndag någonstans där till helgen. Och då är allting, då har ni sett allting. Då är jag liksom i nutid. Då är vi i badrummet. Ja, just det. Jag sa i en av filmerna där, en av mina videos, jag ska visa vad jag har handlat. Jag ska göra lite längre videos och bla bla bla. Tyvärr har jag råkat radera den videon som jag redan förberett. På grund av att jag har haft lite helvete med telefonen. Med att ladda ner och, alltså jag har inte varit försiktig. Jag har liksom bara raderat. Jag är lite besviken. Det måste jag ju erkänna. Och jag kommer inte ihåg vad jag har handlat. Så. I och med att jag handlade i 2 omgångar. I princip kan man väl säga det. I och med att jag bor som jag gör just nu. Och en. Så känner jag inte att jag ångrar min flytt. Så det är jätteskönt. Det enda jobbiga nu är att min, alltså det är inte jobbigt att min för detta kontaktperson kommer. Det är jättekul, det är jättemysigt. Hon kommer på onsdag. Men jag måste fixa i lägenheten. Och jag är i ett semestermode. Och när man har semestermode, då städar man inte. Men jag ska ta mig ett gyck. Jag ska städa här i köket, på golvet och på köksbordet. Och fixa med mina stolar helt enkelt. Och jag har hittat äntligen. Jag har ju pratat om den här saken så länge. Jag behövde vädra och en jävla stund fick med den där. En sopkvast. Jag har redan invikt den så ni ser att jag är in den mitt där redan. Alltså jag säger äntligen. Alltså nej, ni anar inte hur skönt det är. Jag har varit utan sopkvast sen jag flyttade in. Så liksom. Och den är, jag tänkte liksom den är smalare. Jag vill ha en bred en. Men den är faktiskt bättre. Den är jättemycket bättre. Jag lade för jämte till mina krusiduller till listor. På grund av att mina sladdar jämte till lägenheten ligger på listorna. Och då blir sjukt dammigt. Denna lägenheten är jättetråkig när det gäller. Med städningen. För här är mycket varmare. Oavsett om det är sommar eller vinter. Whatever stuff. Här är alltid 19 grader i lägenheterna. I alla lägenheterna. Och sen 18 på kvällstid. Så liksom. Det är skönt på ett sätt. Men det är rätt krävande nu när man liksom. Lite så. Så men ja. Jag ska ta min sopkvast. Jag ska fixa på bordet som sagt. Jag måste nog in på toaletten. Men jag kan börja smått i alla fall. Och jag tror att jag tar bordet först. Och jag måste ändå liksom torka av det ganska rejält. Jag ska ha ut stolarna. Jag har ju fått upp gardiner. Det är lite svårare nu. De är, går lite i beige, men lite i brunt, men lite i grått. Det är det jättesvårt. Men det är perfekt. Jag tycker om det. Jag vill ha det som det är. Jag vill ha dem så som de, alltså. Det ser att de är helt ihop. Alltså. För att annars blir jag här är jätteljust inne fortfarande. På grund av, fast inte solen skiner idag. Det är gott och mulet. Så yes. Nej, jag ska börja här sätta musik. Jag måste nog gå på toa först. Jag måste nog göra det. Jag har pratat alldeles för länge. Men jag ska fixa. Vad så har jag sagt där? Då säger jag det igen. Jag ska fixa i köket. Jag ska fixa i sovrummet. På golven. Och få upp gardinen i sovrummet.
är också ett prio för, det är samma gardin som jag har i köket. Jag fick köpa 2 stycken för det är 2 pack. Jag behövde 3, blev en över, in med den i sovrummet och blev så jäkla bra. Men så skulle jag fixa till den lite. Den här stången sitter inte fast jämt till den här grejen i där. Jag vet faktiskt inte vad den heter. Gardinhållaren. Stånghållaren. Den. För stången är lite smalare på denna sidan än vad den är på den sidan. Så jag skulle rätta till whatever stuff och så ramlar den ju ner naturligtvis. Man blir lite chockad när det väl händer, fast jag vet om att det kan hända. Och jag kände det på mig. Så jag ska sätta upp gardinen. Så ska jag försöka tejpa fast stången. Så jag slipper ha det helvetet. Seriöst. Annars är de jättelätta att fixa med mycket med. Men det är det som är prio idag. Och sen är det, och hallen. Jag tar hallen också, för det gör jag nog rätt fort. Jag måste ladda min dammsugare emellan. Den dog senast jag filmade när jag dammsög, för den gick upp på batteri. Ingen sån jättedyr grej, den har kostat 100 000 kronor, så jag tror inte att jag har en sån jättehypad. No. Detta batteriet är bara på 22 minuter. Så liksom. Men ja, jag gör det jag ska. Jag återkommer när jag är klar. Så då har jag tagit 5 minuters paus. Jag behövde det. Jag behövde sätta mig och dricka och sättas av. Nu är klockan 9:38. De ska få vila lite, för de bara kasar och har sig och jag blir dövan i på mina öron. Så det får bli dem istället. Så jag är så taggad att koppla dem faktiskt. Nu ska vi se här. Nu är det kaos i hallen. Här är köksstolar. Jag fick upp min gardin. Jag har så svårt att komma upp på köksstolarna. Det är inte det att jag är rädd att de ska gå sönder på grund av min tyngd. För jag sitter ju på dem. Det har inte alls med det att göra. Vad händer nu där? Ja. Så blev det 11. Nu är jag inte lika mörkt inne. Mot ljus. Jag vet inte när jag ska visa mina gardiner. Allvarligt. Har ingen aning. Men jag fick tejpa. Det gick faktiskt bra. För när jag drar nu här ditåt så vill den här stången gömma sig och ramla ner. Oj, sen. Fick gardinen med mig med stolarna. Not so good. Och jag är så tacksam över att jag har så att jag har gardiner överallt i min lägenhet nu. För jag har ju varit utan gardiner sen jag flyttade in i köket. Så fick jag köpte andra gardiner när jag var nere i Malmö för en tid sen. Men så sa jag till mamma, kan du köpa gardinerna till mig? Du får pengar sen. Och så var de slut naturligtvis. Och mamma köpte med några andra. Så ja. Nu ska vi se här. Jag har 2 trasmattor som jag köpte nya. En på Rosta. Jag vet inte var den där kommer från. Störande. Jag tror den är från Rosta faktiskt. För jag kommer ihåg den knytningen. Och sen har vi en till här. Den är blå. Den har en sån knytning. Kommer den också från Rosta då? Och jag kommer inte ihåg vilken. En ska vara här vid dörren. Och en ska var ute i köket. Jämt till diskningen. Och här är torrt ute på golvet efter min svävning. Så det är jätteskönt. Så jag kan ställa in mina grejer. Men vi ska köra igång igen. Jag ska koppla mina lurar. Och förhoppningsvis se vilken matta jag ska ha här ute. Så. Nu. Jag har precis tagit av mig klockan. Jag skulle kolla vad klockan var på armen. Men den är 10:27. Den har ringt på att jag ska äta lunch också. Men jag kände att jag behövde sätta mig i 5 minuter innan och dricka.
Jag är så nöjd. Jag var till och med in om mitt förråd som jag, alltså seriöst, jag hatar mitt förråd. Jag tyckte inte om mitt förråd i Adolf heller. Nej, alltså, nej, källaren brydde mig inte. Det var piece of cake. Nej, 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 jag har inte med allt som det jag gör. Men detta förrådet, det är ju bra att det är här. Men det är så smalt. Man får verkligen prioritera vad man ska ha där inne. Lite så. Jag skulle kunna, där är så att jag kan hänga in galgar där. Faktiskt, inte för att jag behöver ha någonting hängande på mina galgar. Men jag skulle kunna hänga in dem där bara för att veta att jag har galgar där. Och där var en funktion till det. Jag har sett den, men jag har inte observerat den på det sättet. Men jag har ju undanplockat till en viss del. Jag har inte mycket kvar. Jag känner mig nöjd för idag. Jag måste göra det. Nu ska jag käka lunch. Som sagt. Och jag ska fixa. Det enda jag ska fixa det är sovrummet på min säng. Det är ju så. Det här är inte riktigt torrt inne heller. Så jag kan inte gå in här riktigt igen. Men ja. Det är lite kaosigt. Men så är det. Om min dammsugare är på ladd, inte för att den dog, men om vi fallat till imorgon eller kanske senare idag. För jag kände lite så i garderoben i hallen. Den dörren där, det är en garderob. Där har jag nu mina tvålar, shampoo. Alltså jag har preppat upp nu. Totalt. Jag har preppat upp nu. Ska vi se. Ja just det. Stativet. Det behöver diskas av. Jag får ta det nu ändå. Så får ställa tillbaka det sen. Annars kan jag inte se på. Vad jag nu ska se på. Men i alla fall så var. Ja nej så. Under där är det. Rent helvete. Jag kände lite så att jag skulle vilja. Här är bra. Alltså det är det som jag har köpt nu. Detta är skitbra. Här kan vi ju prata om någonting annat. Alltså liksom. Här är lite spel. I den där Pride-grejen. Jag har inte en jäkla aning vad det är för någonting. Den. Där i frigolit. Vet jag inte var den kommer ifrån. Men den ska kastas. Och sen längst under så har jag mina träningsskor. Och vinterkängor. Som jag inte kan använda detta året. För de. Det går inte. Jag går alldeles för mycket för att det ska kunna. De är skitsnygga. Det var ett desperat köp. Just under vinterhalvåret. Så jag får. Jag hittar ju bra skor nu. Jag hittar skitbra. Alltså jag är så nöjd över de skorna som jag köpte nu. Men jag får. Kanske ska lägga undan till skor. Utöver vad jag fick över på skor. Kanske. Så jag kan. Ja. Nej för jag kan inte ha dem för långa. För att då gör det ont. I och med att jag går så mycket som jag gör. Jämt till att jag går till buss och sånt. Och jag kanske måste ha köpt underställ också. Nu går tiden bara. Jag skulle bara uppdatera hur det har gått med städningen. Shit på fritt. Jag vill nu komma tillbaka till mitt videande igen. Men i alla fall. Vi ses imorgon. Med ny uppdatering. Jag ska köka lunch nu. Jag ska unna mig panpizza. Och jag ska försöka njuta så mycket som möjligt. Vi ses imorgon med nästa städning. Så får ni ha en bra förmiddag och eftermiddag.